Välkommen till denna sinnesroandakt med tema tillit. Och extra välkommen till dig som tittar för första gången. Vi börjar denna sinnesroandakt med att plinga i klangskålen. Lyssna på klangskålen och samla dig. Slappna av. Kom till ro. Vi ber tillsammans. I glädjen, bland skratt och leenden, bär oss i ditt hjärta, Gud. I sorgen, bland tårar och smärta, bär oss i ditt hjärta, Gud. I trötthet, bland leda och oro, bär oss i ditt hjärta, Gud. Gud, bär oss i ditt hjärta. När nya dagar och stunder möter, låt oss höra ditt hjärta slå. Amen. Att känna tillit. Att kunna lita på att man duger. Att lita på att jag är viktig. Det är många av oss som kämpar med det varje dag. Tillit kan vara ett annat ord för tro. Att tro på sig själv. Att ha ett gott självförtroende. Jag är fin och jag duger precis som jag är. En av de svåraste saker som vi kämpar med. Det kan handla om att öva att se sig själv i spegeln varje dag och säga: dig ska jag ta hand om idag. Jag tror på mig. Men också tillit till andra människor behöver vi öva på. Att lita på att det finns andra människor som bryr sig om mig. Och att lita på att människor faktiskt står vid min sida. Den här tiden får vi öva oss på tillit. Att tro på att jag duger som jag är. Att jag är en del av Guds älskade skapelse. Att jag är en Guds avbild. Jag tror på mig. Jag tror på dig. Gud tror på mig. Vad behöver du för att känna tillit? Vad som är viktigt för dig och för mig kan se helt olika ut. Det handlar om både inre och yttre faktorer. För en del av oss kan det vara att ringa en vän som jag sedan länge inte haft kontakt med. Men får höra via telefon eller datorn. Kanske kan det vara en katt som jag kan klappa på när jag känner mig orolig. Eller något annat djur. Vågar jag be om hjälp? Livet har fört fram olika med oss. En del av oss har bekymmer med att känna tillit. Vi får öva oss och se på varandra med Jesu kärleksfulla blick. Jag tror på dig. Varenda en av oss är en avbild av Guds skapelse. Det är viktigt för oss själva och för världen vad vi gör i den här tiden, så att det blir en bättre plats att leva på. Och ibland får vi lita lite extra på oss själva och tänka: jag kan, jag har gjort det här förut. Och så våga ringa en kompis som man inte har hört av sig till på länge. Kyrkans hälsning är att vi aldrig är ensamma. Det finns någonting som är större, som vi kallar Gud.
Och Gud sänder änglar till oss. De kan se helt olika ut. Och Gud tror på dig. Allting hänger ihop. Och vi behöver varandra, särskilt i dessa tider. Och vi kan göra skillnad. En ungdom kom en dag och berättade att när han var som allra vilsnast och kände sig som allra ensammast, då kom det en kvinna, öppnade dörren och sa hej. Det gjorde min dag, sa han. Hur kan vi göra skillnad i dessa tider? Håll ut. Det kommer att bli bättre. Och Jesus sa, mitt bud är detta, att ni ska älska varandra så som jag har älskat er. Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Ni är mina vänner. Så ber vi sinnesrobönen tillsammans. Gud, ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra. Mod att förändra det vi kan. Och förstånd att inse skillnaden. Amen. Ta emot Guds välsignelse om beskydd. Må Gud bevara dig på alla sidor. Bevara hoppet hos dig och låta tvivlet ge vika. Må Gud omsluta dig på alla sidor. Bevara ljuset hos dig. Låta mörkret ge vika. Må Gud omsluta dig på alla sidor. Bevara friden hos dig. Låta rädslan ge vika. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.